god vänner, nu har vi lite myskväll här med i goda vänners lag. Och vi ska prova på en liten dryck som vi har hittat här som heter Black Grouse med Coca-Cola smak. Som vi hittade på systemet idag, eller igår när vi var där. Igår var det. Ja. Och här har vi ju David igen. Han har varit med förr. Här har vi Petra, hon har inte varit med förr. Nej. Här har vi Simon, han har varit med förr. Så vi har några som är veteraner och några nybörjare. Ja, vad tror ni om det här? Jag tror att den smakar ungefär som när man blandar själv. Du tror det? Men man kommer känna av att det är alkohol, men jag tror inte så mycket whisky, tror jag inte. Som jag gissar nu alltså. Ja. För det här, mina vänner, det ska vara då whisky och Coca-Cola på burk. Kanske är det lite bra. Ja. Cola. Vi provar väl. Vi kör! Fan, det smakar inte. Fill it up, bitch. Motherfucker. Ja, vad mycket fick det gott. Det luktar fan whisky, det var det fanns. Shit. Ja, det gjorde det verkligen. Ja. Fanns det kvar också, jag vill ha min. Ja, ja. Kameramannen får lite sömn också. Skål då. Ja, skål. Skål. Skål Simon. Skål. Cheers. Skål. Det åt helvete. Mm. Ses på andra sidan. Ja. Mm. Den här, det smakar lite häst. Ko. Den var lätt. Ja, exakt. Ja, lite läder. Nej, men alltså lite såhär, ja, precis, lite såhär sko. Men alltså det skosula liksom. Jag undrar om det verkligen är Black Grouse, för det smakar lite rökigt. Ja, exakt. Det är rökt. Black Grouse. Jo, jo. Det smakar ju inte whisky direkt, tycker jag. Jo. Jo. Nej. Jo, men jag skulle säga så här att först så smakar det cola. Sen eftersmaken är ju whisky. Ja. Lite. Mm. Ja, men har du druckit något sån där riktigt... Jag tycker inte det är riktigt rökig whisky. Ja, för det känns som inte grann så pass nu. Mm. Men det känns ju ändå inte direkt starkt. Utan ja, det är som när man dricker vanlig whisky, då kan det bli så här. Jag minns inte hur Black Grouse smakar egentligen. Men nu... fast just när den är i munnen så tycker jag det smakar cola. Men när man sväljer den så känner man den här whisky. That's what she said. Den här whisky. Ja. Mm. Ja. Kameramannen kanske vill ha en skvätt. Vill du smaka? Fixa. Du fixar fram ditt glas här. Nej, men han kan dricka direkt. Nej, glas ska det vara. Vad mycket han fick. Vad mycket han fick. Ja, men vänta då. Han är ju... det är ju han som jobbar. Ja, precis. Vi får tänka så. Så tänker. Snyggt. First person. First person dricker. Vad tyckte du då, Patrik? Kameramannen resulterar först. Kameramannen, vad säger du? Det är Patrik Månfeldt från Storfors. Han har inte varit med heller förut. Han är nybörjare. Han är fyra av fem. Ja. Ja, vad ger vi andra då? Ja, jag tycker det var fantastiskt. Det får fem av fem. Nej, jag skulle lätt kunna dricka flera slappar till kväll. De var jättegoda. Mm. Jag ger den en fyra. Jag tycker ändå man kan blanda till det här själv och få det god. Det är klart man kan, men det smakar jättegott. Jo, men det är... Köper man en sån här liten burk, det är inte värt pengarna. Nej. 25 spänn kostar det. Ja, precis. Nej, jag säger nog 3 tror jag, av 5, för att eftersmaken är lite så här. Ja. Jag tyckte det var en väldigt bra blandning, jag tror jag ger den 5 av 5 faktiskt. Och det var ju lite dyr, fast det får inte påverka. Det tycker jag inte. Nej. Alltså, 5 av 5. Ja. Härligt. Nu styr vi upp det här och går ut superskallen i bitar. Så, tack för att ni såg på oss. Ja. Hej då! Jag suger lite över tiden.